här japanskan varit ungdomsvärldsmästare i fjol. Så hon är första junior och upp i final i en sån här stor seniorturnering. Och hon är den som jag tycker har övertygat mest i hela turneringen faktiskt. Enormt duktig. Då ska vi ta och ge er ett nytt namn på dambrottningshimlen. Kawaii Japan. Kan tilläs en av världens bästa dambrottare, Yoshida, också japanska. Det är hennes träningspartner. Det kan ju förklara en hel del, ja. Det är att japanskan håller ner, är det taktiken att hon vill få upp i stående igen för att kunna göra sin brottning? Ja, egentligen är det faktiskt tvärtom. Det är amerikanska som håller fast. Japanskan är effektiv så att hon inte kommer upp på ryggen och plockar en poäng. Så att amerikanskan har börjat bra defensivt och förstör japanskans brottning. Hon får tag i hennes armbåge där, så hon, som säger, hon kommer inte lossa då. Nej, där kommer den runt troligen. Ja. De har fått ihop kopplingen också, men vi ska att hon drar runt den på ytterligare, inte bara nätet, utan även två poäng. Hon får den i allra sista sekunden. Ja, poängsnålt här också, det var amerikanskans förtjänst. Att hon höll emot riktigt bra, men inte riktigt hela perioden. Nej, det räckte inte hela vägen. Får vi se om amerikanska kommer ut lite mer offensiv i nästa period. Japanska har inte satt på prov riktigt någon gång den här turneringen. Hon har varit fullständigt överlägsen i alla matcher. Det var den här som japanska som Cassandra Sjögren mötte. Fick sig en resa som heter duga. Var det 7-0 och fall, va? Eller vad var det? Ja, det var hon fick sig en riktig lektion i fristil. Ska vi se nu då. Som säger, amerikanskan börjar lite mer och försöker att leta upp ett ben. Det är japanska som styr matchen och skapar alla situationer. Amerikanskan har inte gjort någonting än så länge när hon är emot. Ja, hon hade ett litet byggförsök i 2 sekunder, men sen insåg att det är nog svårt. Ja, där. Där kom det ett dykförsök och japanska var snabbt runt och utnyttjade det. Egentligen dåliga dykförsöket. Nu har knutit ihop amerikanska rätt bra där. Ny ledning 1-0 i andra period. Ja, för jag hoppas att amerikanska vågar och och chansbrottas lite. Hon har ju ingenting att förlora i det här läget. Kanske öppnar upp matchen lite. Åt bägge håll. Mm.
Jag är imponerad av japanskans, för att vara så ung ändå har sån oerhörd kontroll som man har, även i seniorsammanhang, trots att de är enbart första års junior. Ja, hon ger ju inte ryskan en chans att komma åt och ta poängen. Ja, det är, även om det är 1-0-1-0 så är det en klar seger. Närmare att japanskan skulle fylla på med bort 3-4 poäng till, eller amerikanskan skulle få någon. Ja, det var chanslöst.